1. 2. Kör! Starten har gått i dagens fjärde lopp. Mot ledningen 3 More Muscle ska för 2 Do You Feel Lucky. Längre ut från har vi 5 Tiffred och Knick. Sen följer 4 T-Rexlade, 1 Skargis övertar 5 Tiffred och Knickledningen. Ledaren annars följer 3 More Muscle som tredjes följer 4 T-Rexlade. Sen har vi på innerspåret Skargi. Sen följer längre ner 7 Cash HH, 8 Flyson. Men i täten 5 Tiffred och Knick kommer här upp till 500 meter som passeras på 19,8. Längre ner följer sen på innerspår 9 Zack Seabrook, har i andra spår 6 Toronto Love som i sin rygg har 11 Linus Ru. Sen följer paret 10 Northern Spy, i andra spår ser vi 12 Ultralum. Klungan avslutas av 13 Starbucks Mr. T. Medföljer nu klungan 2 Do You Feel Lucky och vi har nu en avancerande 12 Ultralum. 5 Tiffred och Knick i täten. 3 More Muscles följer i rygg. Fram via spåren 12 Ultralum. Vi har ett varv som passeras på 20,1. 5 Tiffred och Knick leder här. Tar 2 varv till mål. I rygg följer 3 More Muscles. Först i andra spår 4 T-Rex Ladej och i tredje spår 12 Ultralum. Invändes som tredje häst följer ett Skargi. Har i sin rygg 7 Cash HH, i andra spår där 8 Flyson. Vi har längre ner på innerspår sen 9 Zack Seabrook, i andra spår 6 Toronto Love. Så följer 10 Northern Spy, har i andra spår 11 Linus Ru. Så följer 2 Do You Feel Lucky och en avslutande 13 Starbucks Mr. T. 5 Tiffred och Knick i täten. I rygg 3 More Muscles. Nu först i andra spår ser vi 12 Ultralum. Invändet som tredje tar vi ett Skargi, i andra spår följer sen 4 T-Rex Ladej. Invändet som fjärde följer 7 Cash HH, har snett på utsidan 8 Flyson, längre ner på innerspår 9 Zack Seabrook, i par med 12 med 6 Toronto Love. Vi har nu en avancerande 6 Toronto Love, med i avancemang följer 13 Starbucks Mr. T. Vi har sen också 11 Linus Ru, 2 Do You Feel Lucky. 5 Tiffred och Knick i täten. Passerar 2000 meter på 19,7. Går ut nu på slutvarvet. Får i andra spår 6 Toronto Love. Vi har fram via tredje spår 13 Starbucks Mr. Team. Vi har också i spåren 11 Linus Ru och 8 Flyson. Mindre än 900 meter till mål nu för 5 Tiffred och Knick med 6 Toronto Love i andra spår. Sen följer paret 3 More Muscles, 13 Starbucks Mr. T. Sen följer i tredje paret invärdet nu ett Skargi, andra spår 11 Linus Ru. De är ute nu på den sista bort i långsidan med 5 Tiffred och Knick. Längden för 6 Toronto Love. Sen följer 3 More Muscles. Vi har 13 Starbucks Mr. T och som femte häst 11 Linus Ru. Mindre än ett halvvarv till mål för 5 Tiffred och Knick går in i slutsvängen, närmast följd av 6 Toronto Love. Vi har fått en lucka till 13 Starbucks Mr. T, galopp för 3 More Muscles. Vi har via tredje spår 11 Linus Ru, vi har också i spåren 8 Flyson. Men mindre än 300 meter till mål för ledande 5 Tiffred och Knick, längden före 6 Toronto Love. Vi har efter en lucka som tredje ställva Linus Ru inne på upploppet 5 Tiffred och Knick går undan nu i 2-3 längders ledning, närmast följd av 6 Toronto Love. Det är 5 Tiffred och Knick här mitt på upploppet i 3 längders ledning, närmast följd av 6 Toronto Love. Och vi ser här in mot mål 5 Tiffred och Knick, Robert Berg. Diskvalificerad nummer 3, More Muscles med Jorma Kontio.